Drömmen om studenternas presenteras av Aros Måleri och Kaffebar. Under slutspelets gång kommer du få möjlighet att följa dam- och herrlaget bakom kulisserna i deras resa mot gulden. Varmt välkommen till Drömmen om studenternas. Fansen tycker vi, fanar vi, ritar vi, grann har vi, SK! Håkan! Ja? Öppna dörren! Nej! Så snälla Håkan, krångla inte nu, öppna dörren! Ja, dagens träning. Lagen har vi här. Vi kör de här två skottövningarna. Tar en lite lunch emellan så har Fille och Kjelle inte gör sig redo. Gör vi en riktigt bra träning idag. Kör vi! Jag kan inte alls. Bosse! Vad vill hjälp? Ska du ha ett sånt här skydd istället och stoppa i truten? Men Bosse, nu behöver jag hjälp här. Det verkar jävligt svårt för dig. Men då kan du hämta ett nytt då. Men det funkar tror jag, man bara lagar det. Du verkar ha väldiga problem tycker jag att få ihop det där. Det stämmer. Det stämmer nog. Morsan är inte med och hjälper dig då. Det är tråkigt att det är på det viset. Ja, titta! Nu kommer problemet att få fast det där på hjälmen då. Det kan jag. Lyssna på Sonny Days! Han gillar kameran, ja. Ganska mycket. Ja, men han tycker att det är kul om mig. Ja! Ja, då så! Så jag tycker att jag ska filma honom istället. Han lägger ett med dig! Men han gör inte sådana här saker. Han fattar ju saker och ting. Ja, dags för semifinal 3. Laget imorgon, Kjellson, Steffe, Ramme, Måns, Grön, Folkesson, Jorneby, Jansson, Holmberg, Landström, Andersson, Bergström framåt, Olsson på mittfältet, Gifting på balansen, Herman på halvorna och Fille backar upp i kassen. Match nummer 3 har vi framme vid Sticka kniven läget där vi. Vi ska ta tag i matchen från start. Klart. Ses vid 17.00 imorgon. Bra, kör vi! Var först idag eller? Nej. Har du sett senaste avsnittet? Ja. Hej. Vad tänkte du på? Hej. Gifting har kommit över på min sida på slutet. Ja. Vad fan menar han? Jag vet. Du har ju varit hans utdänger hela året, eller? Jag tycker han nästan är också. Nej, det jag gillar det. Underbart. För speciella prestationer under säsongen. Vad fan har du gjort? Jag vet inte. Jag sa att jag aldrig har fått den förut. Och då får jag den direkt. Men Lilian bestämmer lite grann det där med mackorna. Så att han är väl värd en färdig bredd. Det här är stort. Magiskt. Ja, det här är magiskt. Alltså, tack Lurren. Hälsa så gott. Fille säger att han kan lita på dig när det gäller gris. Han såg ju det. Hur känns det? Det är bra att du kan lita på mig. Och grisen. Ja. Ja, men jag ligger lite såhär mitt emellan. De olika lagen. Du är med de som vinner. Ja, oftast. Det finns inga lag. Det är Fille som har dragit upp sina lag. Den enda som är lag, det är Fille och Gifting. Det är de enda som teamar. Nu hävdar jag han att det är två grupperingar liksom. Det är det ju inte. Eller? Nej. Folkesson har satt dit mig med. Kjell är emot alla. Jag är emot alla, det kanske är det. Och så säger han så här. Kjell kan man lita på. Ja. Kjell kommer in i mitten och sen smashar han ju på alla. Kjell kan man lita på, därför det vet man att han alltid är emot. Men, ja, men den är ännu värre när jag åker dit. Ja. Då har han ju en sån här bit ifrån. Så jag har G, men jag kan inte ta den. Jag hinner inte. Skulle vara
Nej, jag tror man håller sig utanför. Man håller sig för sig själv. Ja, jag tycker prompt de som går ut och grinar ute i media så här. Det är inte riktigt min grej. Jag håller mig för mig själv. Gör mitt. Nej, men sitter i media och plackar ut det. Skapar intriger. Det är lite längre in. Vilka två hatar honom? Är det fel? Ja, det är de här två garanterat. Alla är gris. Jag hatar ingen. Jag hatar ingen. Som jag är tvungen att välja en så är det mörkt. Ja, dags för semifinal 3. 90 minuter. 90 plus. Jävligt skönt att vi är samlade nu. Nu startar vi. Igång den här kvällen. Tillsammans. Kör vi. Bra boys. Helt sjukt. Folke! Måste snacka! Kommentar. Ja, det som är det tråkiga i det här tycker jag är att man hör Mörkdal och hans sida som en jävla Paradise Hotel-spel där. Men så skriker de fan när inte jag får ett ljus sen. Det tycker jag. Jag tycker det är klent. Det är liksom ett, det är en förlorarmentalitet tycker jag. De på fem ska... Fille fem. Ja. Ser du? Ja. Jag har fem. Fille fem. Det har jag haft sedan november. Inåt har vi trott på oss själva hela tiden. Fått ihop en riktigt fin grupp som pushar varandra och hjälper varandra och sätter varandra i bra lägen hela tiden. Vad jävla gubbar! Fan vad jävla vänner! Mycket ord om för fan gubbar, vilken jävla match! 19-0-0 och jävlar explodera! Kom igen nu! Då är vi igång. Västerås i vitt och grönt och Hammarby i företrädesvis grönt då. Ja, skickligt gjort, god avslut i mål! 1-0 för Västerås i 9:e minuten. Robin Andersson. Robin Andersson. Ja, det blir som hemma om 1-1! Det blir skott direkt i mål. Där satt den på 8:e försöket, Ted Bergström. Droppar bak för Jansson. Och in där och det är läge och det är 3-1. 2:a minuten. Är det Bergström igen? Ja, Robin Andersson. Jansson slår in. Bergström igen, då är det 4-1. Bra gubbar, bra på stallet. Bra gubbar. Okej. Jävla gubbar. Hela tiden inne på banan gör vi max. Kommer och byter, in och kör. Satsar. Vi bara fortsätter måla på. Okej? Okay? Ja. Vi gör ingenting annat än vad vi har bestämt innan. Okej? Okay? Ja. Bra, då kör vi. Gratchen. I mål! Det är 4-2. Hammarby gör det nödvändiga. Reducerar direkt i den andra halvleken. Här mot decimerat manskap. Och det är nära. Och där kommer 5-2. Västerås. Västerås är på väg mot Est. Engström mot Hedberg. Och det är 6-2 för Västerås. Måns Engström. Säkrar. Definitivt. Med all sannolikhet. SM-finalplatsen för VSK. Idag räckte man inte till när VSK gick ifrån i slutet av första med Ted Bergströms hattrick efter två hörnmål och 6-2 totalt för VSK och 3-0 i matchserien mot Hammarby. Västerås final klart igen. Jävla feeling va? Fan vad underbart att sitta här och
Fan, SM-final. 13 dagar bort. 12 dagar bort. Som vi ska vässa och njuta lite här i början också. Vilken jävla match vi gör idag. Kjell har ett skott på sig första halvlek. Släpper in. 0% i första källan. Gruppen hade kunnat gjort hattrick efter 2,5 minuter. Ja, för brukar de igår. Hoppa, vilken match du gör. Ted också. Ska pärlor upp i taket där. Alla gör ju såna jävla insatser. Tänk vad roligt det är att åka till studenternas med 2 seniorlag. Alltså stort och hjärtligt grattis för en fantastisk prestation. Det fantastiska tycker jag att ni är så ett härligt lag, ett sånt team. Det finns en lagkänsla bland C-spelare, ledare och även serviceteamet. Ni är ett team i ordets bästa bemärkelse, tycker jag. Och helt otroligt. Ja, jag tycker vi ger ledarna, vi ger spelarna, vi ger serviceteamet en varm applåd gemensamt. Tack ska ni ha. Som har någon bra låt så vi sätter fart på det jävla kalaset. Eller? Magnus! Ja, grymt starkt. Nu ska vi höra ordentligt för final. Det här var ett delmål. Stora mål är kvar. Det var vinnande jävla final. Nu ska vi njuta några dagar. Sen ska vi förbereda oss så in i helvete och sopa hem den jävla skiten. 4 gånger för final. Hip hip! Hurra! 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 VSK Bandy är klubben jag är född och uppvuxen i. Det var här på Rocklunda. Jag tog mina första skridskoskär. Det var på gamla utomhusplanen som jag gjorde mitt första mål. Och jag jublade likt Hasse Johansson på 90-talet. Det har varit upp- och nedgångar. Med tårar av sorg. Och jubel efter framgång. I den här klubben fick jag spela en historisk första final för damlaget. Och jag har fått äran att kliva högst upp på prispallen. 2 gånger. Det är med märket närmast hjärtat vi har upplevt de bästa stunderna. Och fått vänner för livet. Det är med er på läktaren vi har skrivit historia. Och det är tillsammans vi skriver nästa kapitel. För att historien ska fortsätta skrivas så behöver VSK Bandy din hjälp. Gör som jag, hjälp till och bidra. Är du grönvitt till 1000? Tjena allihopa, Emil från VSK Tifo här. Vi har bjudit ner Kiwi ner i vår lilla Tifo-skrubb. Jag ska få se hur vi skapar grönvitt stämning på läktaren. Och vi har ju lite tufft just nu. Vi har både fotbollspremiär och dubbelfinal. Damer och herrar. Men vi tar en rundvandring i lokalen. Följ med! Lite längre bort, runt hörnet, så håller vi på med bandy-tifot till den 23. Och... vi vill inte riktigt avslöja några detaljer än. Kan vi inte få se någonting i alla fall? Det blir vitt, det blir grönt. Men resten får ni se den 23. Hur lång tid tar det att göra ett finaltifo? Oj, vi har ungefär 2 veckor på oss. Så vi blir väl klara ungefär på fredag, dagen innan. Om allting går bra. Om det inte går bra? Då blir det klart på lördag morgon. Hur mycket tid tror du att ni lägger ner? I timmar då? Hundratals timmar. Mm. Det är hundratals. Men det är värt varenda sekund vi får upp det på läktaren. Och alla reaktioner efteråt. Och för så länge vi levererar, då har ju spelarna lovat att de ska leverera. Så att det är upp till er. Ärligt Kiwi, nu får du gå ut. Men vi måste fortsätta. Ja, men då syns vi den 23. Det kan du ta och skriva upp. Charlotte Selbeck, VSK Damer är klara för final. Herrarna är också det. Vi börjar där. Hur känns det att båda kommer spela final? Jo, men det är riktigt kul, tycker jag. Att det blir som med hela föreningen.
Sen är det ju klart att hela föreningen hade stöttat om bara ett lag hade gått. Men det blir något extra när det är båda lagen. Så det ska bli riktigt kul. Och hoppas ju såklart på att båda vinner. Det skulle vara hur kul som helst. Tisdagens träning. Det var den bästa träning vi har gjort på hela året. Det var ett fantastiskt tempo. Ni tog med det vi pratade om. Kommer ni ihåg att prata om innan? Det är match på måndag. Ni vet motståndet. Det blir kul. Så. De kommer agera utifrån våra tankar och idéer som vi har. Så att vi testas ordentligt i vårat inför finalen. Jag tror att det testet blir jättebra för oss. Och vi kommer vara ganska trött efter den träningen. Men det blir bra. Sen har vi två träningar med detaljer och sen åker vi till Uppsala. Nej, nu är det rätt häftigt. Och sen med herrarnas liksom, att man ser på, det är många som hör av sig och säger att det ska bli roligt och man ska åka dit och stötta tjejerna. Fan, det är ju fantastiskt. Ja, men vi kommer ju få ett stöd som jag tror är Skutskär hade bra stöd i fjol, men jag tror inte det är någonting mot vad vi kommer att få i år på, för våran del, så att det ska bli rätt häftigt faktiskt. Jag hoppas att det fortsätter gunga på ganska bra på studenternas. Jag hoppas att herrarna får ju jättebra stöd, det vet vi, men jag hoppas också att många väljer att åka upp och kolla på damerna. Det kommer vi gynnas av. Jag är skittaggad. Fan vad roligt. Varför spelar damlaget för dem, skulle du säga? Jag tycker att vi har en bra, vi har fått upp lägsta nivån till en bra nivå. Vi har ett väldigt jämnt lag med spetsspelare. Och det tror jag har gjort att vi har vunnit matcherna vi har vunnit och spelat så bra som vi har gjort. Vi är ett väldigt bra lag och håller defensiven bra. Så det är nog det att vi är jämna och med vissa spetsspelare. Mm. Har det hänt någonting i laget som nu när Olle och Hassa kom? Har det blivit någon förändring? Skulle nog säga att vi har blivit äldre. Vi har blivit ett år äldre, vi har blivit mer erfaren. Vi har liksom fått upp, vi strävar mot samma mål. Det gjorde vi förra året också, men vi var inte riktigt där kändes det som. I skallen framförallt. Och nu, det har bara, hela säsongen har det bara känts som att nej, men, i år ska vi vinna. Och jag tror det är det som har lyft alla. Nu då. Hur tycker du att det går för dem? Ja, det här, det bryr jag mig inte om, för det är bara ett korsband jag har talat om för förut. Jag gillar inte bara ett korsband alls. Så. Det är fel. Bra kört den här veckan. Vi träffas på måndag, då börjar vi. Sitta in oss på lördag direkt. Bra fokus hela tiden, hela veckan. Och sköt om kropparna. Sov här. Bra boys, då bastar vi. Hej, vad gör ni för något? Tjena! Nej men hallå! Säljer. Försäsong. Nu står vi på Erikslund Shopping Center och försöker då sälja grönvitt i 1000. Bra uppladdning inför finalen. Ja, nej, men det tycker jag. Få träffa lite supportrar och höra lite lycka till. Skadar jag aldrig innan finalen. Ja, nu står vi här på Bilia och Hertz där vi är med på ett litet event där man kan tävla om att sätta bollen i det här lilla hålet då. Så kan man vinna signerade matchtröjor från dem här laget. Är det svårt eller? Det är inte så svårt för Andersson i alla fall. Kika. Eller kan du ta bort den där? Bättre klubba hade 3-3. Det går inte så bra, men jag har ju smått. Hashtag dubbelfinalen.